Lisa Aisato heter en norsk-gambiansk bilderboksförfattare vars Odd är ett ägg precis har kommit ut på svenska. Och det här, det är verkligen en charmig bilderbok som handlar om Odd, vars huvud utgörs av ett ägg. Och det här gör att Odd är väldigt försiktig i alla lägen. När de andra barnen håller på och leker och stojar, då sitter han i sitt lilla hörn och är väldigt, väldigt, väldigt bekymrad. Tänk om någon gör något som gör att hans huvud spricker. Då dör han ju, det vet han. Men en dag så cyklar han ut i skogen och där möter han Gunn som är ett bi. Och Gunn, hon är oförvägen och vild och stackars Odd, han blir så förälskad i Gunn så att han förleds att göra en massa saker som han aldrig hade vågat göra annars. Och en dag så händer det där som inte får hända. Hans huvud spricker. Och vad händer då? Den riktigt goda bilderboken, den har ju illustrationer som berättar någonting mer än vad texten berättar. Och det gör verkligen illustrationerna i Lisa Aisatos bok. Det finns så mycket att titta på om man läser det tillsammans med ett litet barn. Så mycket att glädjas åt som ger texten en helt annan dimension. Det här är en bok som är avsedd för åldern 3 år och uppåt. Men jag tror att man kan ha mycket nöje av den även om man är ett betydligt äldre barn.